Efter årsskiftet kom en ny egenskap i Office 365 och den kallas för grupper. Det kan användas till många olika syften. Man kan till exempel ha en konversation så att alla kommer enkelt åt en gruppdiskussion, och det här liknar väldigt mycket Facebook och motsvarande communities. Man kan ha ett gemensamt dokumentbibliotek och en kalender. Men det som kanske är ännu viktigare ur lärarsynvinkel är det att då du vill dela en mapp, om du har gjort en mapp till din klass, så då bjuder du in alla elever enskilt. Och det här kan ibland bli väldigt arbetsamt. Då kan du alltså underlätta så att du skapar en grupp och bjuder in hela gruppen. Du ger alltså en mapp åt alla som finns i gruppen. En ny grupp skapar du på det här viset. Du ser plustecknet. Och här skriver du in ett namn för gruppen. Det är viktigt att du har någon sorts systematik då du väljer namn på gruppen. Skriver du klass 1 kommer ingen annan i Vasa att kunna använda just det namnet. Så ett bra sätt är att använda de tre första bokstäverna i skolans namn. Och det kan då bli vikinga och klass 5B till exempel. Välj privat så att ifall du använder det här för diskussioner så kommer ingen annan att komma in på den. Du kan genast börja lägga till elever eller du kan göra det senare. Jag sätter dit en exempelelev. När jag skapar en mapp för 5B så får jag döpa den precis som jag vill. Och det jag ska bjuda in så skriver jag in enbart namnet på gruppen. Det här betyder att då jag senare lägger en elev till gruppen så kommer samma elev att få tillgång till alla mappar, alla dokument som någon gång blivit tilldelat grupp Vikinga 5B. Jag kan välja om de ska redigera eller bara kunna läsa. Och så här var det klart. Vill jag redigera gruppen så här kan jag lägga till flera medlemmar, ändra på dem, välja redigera gruppen, så gör jag det här, och här finns också möjligheten att ta bort gruppen. Alla grupper hittar du här. Gå till mer, bläddra i grupper. Och här ser du alla grupper som har blivit skapade. Här inser vi också vikten av att använda oss av skolans kod. Dessa har inte skolans kod, så vi vet inte vilken skolas 3A det handlar om. Grupperna syns av alla, så det är bra att vi är tydliga vid namngivningen.